Hej. Titta, min mobilkamera zoomade in automatiskt. Alltså man lär sig varje dag något nytt. Nu ska jag gå nära, då zoomar den ut. Titta, det är inte jag som rör kameran. Den är automatisk. Och så går, backar jag. Nej, den zoom. Jo, titta, där zoomar den in lite. Men hej, Växt Hobbylägenhet heter den här kanalen och jag heter Malén. Det är så här, videon kommer att handla om Oja, stavas H-O-Y-A, Oja. Men H uttalar man inte, utan det är lite sådär spanskt så man hoppar över det och säger Oja. Och egentligen betyder det grop, grop eller något liknande. Men jag har ju tagit massor, jag älskar ju att ta sticklingar och det är ju det jag brinner för att göra. Så jag har ju tagit mängder med sticklingar på min guldranka Ojan. Den har ju, det är ju något fint namn också, Carnosa Crimson, ja. Jag hoppar över vad den heter, det tjusigaste namnet. Jag säger guldranka och Oja. Jag tål inte riktigt doften när den blommar, men det tar ju några år innan den börjar blomma. Så att jag har, här har jag tre styckna. Och när jag tar sticklingar så tar jag bara och klipper av och sticker ner i jord en 3-4 styckna. Här tror jag det är 3 eller 4. Och sen ställer jag den här i vatten hit upp. Så får den stå i fukt jordvatten i, ja, det dunstar ju och man märker ju om de börjar ruttna och sådär, men minst 3 dagar i alla fall. Och så sen får man börja liksom dra tillbaks bevattningen, om man säger. Det kan också ta flera veckor, det är så olika det där. Sen brukar jag plocka upp den och spola igenom jorden så här så att rötterna blir genomskörda och det får rinna igenom. Och då märker man ju också, man kan ju göra det här som kallas för taggtest. Man drar lite försiktigt i blad och så känner man om det sitter stadigt, och har den ju börjat få rötter. Nu kanske jag sa väldigt kort tid, det här med 3 dagar då stå i vatten, men det är lite olika beroende på ljus och värme. Är det varmt, ljummet liksom, då går det fortare. Men den här i alla fall, ska jag visa här, jag har fått såna här långa lianer. Och här också. Jag har 3 stycken här då. Det, grejen är att sen mår de här jättebra när de får torka upp så att de blir riktigt, riktigt snustorr. För de har ju tjocka läderartade blad och då när de torkar så märker man det på bladet att det blir tunnare och så. Jag har ju då en ytterkruka som är, ni ser den här är lite längre. Sen har jag leka. Det är den enda lekan jag kommer att behålla för Ojan då. Titta, nu zoomar den ut. Jag ska se här. Jag ska se om den zoomar in. Nej. Men i alla fall, det här är leka. Och då har jag lekakulor i botten. För i naturen så växer ju de här guldrankorna i djungeln, uppe i träden, i groparna i den här regnskogens träd. Och där har den, sitter den fast, och under när regnperioden kommer, då fylls de här groparna med vatten. Och då sväller ju växten till och växer och får alla de här långa lianerna och så. Därav namnet Oja. Tänk om jag sitter här och svamlar bara och hittar på för. Jag kan ju säga vad som helst. Nej, jag skojar. Det gör jag ju inte. Men i alla fall, här ser ni rötter. Så att det här försöker jag då imitera, det här gropen uppe i träden med leka kulor i botten så att inte rötterna står och ruttnar då.
Och när jag vattnar dem här sen, när de blir jättesnus, snustorr, då brukar jag låta vattnet vara kvar här nere. Så. Och jag har då en väldigt, väldigt tjock lerkruka, ser ni. Jag hittade faktiskt tre sådana här. Oj, nu kom den ur bild. Tre sådana lerkrukor. För att den här står faktiskt i söderfönster. I söderfönster där... Jag måste bara trycka i kontakten här lite. Jag vet, det var ju så konstigt med mitt ljud. För det verkar som att ljudet kommer före och min munrörelse kommer efteråt. Men jag vet inte vad det beror på. Om någon vet det så får ni gärna skriva och berätta det för mig. Jag står så här nerböjd så jag får nästan lite ont i ryggen. Jag ska skynda mig för det här var inte meningen att det skulle bli någon lång video. Och kom ihåg, jag är ingen expert på någonting. Jag är en glad amatör och fantast i detta. Och tycker det är jätteroligt. Och så. Titta här då. Hur rötterna har farit. Med tiden. Nu ska jag berätta här. Och nu, det här har jag upplevt. Alltså. Det är inte någonting som jag läst på. Med tiden så kommer de här rötterna att suga fast i lerkrukan, i lekan och i lerkrukan. Så att den här går inte att lyfta upp utan den kommer att sitta i den här. Därför så har jag nu, därför har jag tagit den här riktigt tjocka krukan då. För jag vet ju då att alltihopa kommer att bli som en enda, alltså den suger fast sig i krukan och jag låter det vara så. Men den måste ju ha något att klättra på. Därför så har jag köpt, som jag sa, ser ni den här? Det här är ju en Mikens. En Philodendron Mikens. Och jag hittade såna här spaljer på. De här var nedsatt just nu i pris. Så jag köpte tre stycken och det var ju precis vad jag behövde. Så jag, på Clas Ohlson köpte jag dem. Gratis reklam. Som vanligt. Fast det gör ingenting. Det som är bra måste man ju förmedla på något vis. Och då tänkte jag, då sätter jag bara ner de här. Här. Tänkte jag. Jag tänkte faktiskt sätta ner de här. Så. Och det här är ju så bra. För man kan nypa ihop de här. Ni ser. De här, det här, ifall att, då kan man liksom, såg ni, nu åkte zoomningen bakåt när jag gick nära så här så backar kameran också automatiskt. Det är inte så att jag har någon filmkille här eller tjej utan det är faktiskt kameran själv som fixar det hela. Den zoomar in och zoomar ut efter hur mitt ansikte då tydligen. Så man får ju, var inte rädd för att visa sig. Jag ville ju inte visa mig i bild från början, jag skulle ju bara visa händer högst. Men alltså man kan trycka ihop de här sen. Det är ju jättebra om nu krukan är mindre. Oj, jag höll på att tappa den. Men så här är det. Att nu, om jag backar, kom närmare kamera. Nej, det gör den ju inte. Det var så skumt då första gången jag använde den här nya mobilen och kameran. Då startar den bara huxans fluxans utan att jag hade gjort någonting. Men jag får nog trycka till lite. Jag trycker ihop lite granna. Så. Och så trycker jag ner den här nu. Så här. Så sitter den här. Jag gjorde ju en sån här för... Ja, kan det vara 5 år sedan. En sån här liten... Och det tar ju några år innan den börjar blomma. Jag tror det är upp mot en... Ja, inte 100 men... Den blommar ju inte första åren. Och jag är ju inte ute efter blomningen. Utan jag tycker det är lite kul med den här processen. När den växer. Och så sen, ojer, är så tacksam. Man behöver inte passa bevattningen hela tiden. Och det är inte... Alltså, de mår så bra när de får torka ut. Och så sen... Fyller man på vatten och de står länge och klarar sig det. Så jag har ju sagt förut, jag tror ju att oje kommer. Guldranker blandar jag in i det här.
porslinsblommor, ojer, kommer att bli en växt som man blir mer och mer populär på grund av att de klarar sig så länge. De mår bra av att torka ut. De har tjocka blad och de klarar sig. Så tänkte jag. Och så tänkte jag, och ställer jag det här i fönstret. Det här är ju som sagt ett söderfönster, ett litet söderfönster. Visst, man kan ju dra för persienner och så. Oj, oj. Om det blir riktigt skarp sol. Och det har, just nu har jag dragit ner persiennerna för filminspelningens skull. Och det här är likadan. Upprepning, upprepning. Titta här. Den här är på väg att växa in i substrat. Substrat vill säga. Men det här blir ju också som ett odlingssubstrat. Alltså, den kommer att rota sig i all leka. Och även suga fast sig i själva den här tjocka lerkrukan. Och få den här värmen från solen då som lyser på den. Och sen, den kommer att må jättebra, säger jag då. Men den förra, mitt första experiment gjorde ju det. Den mådde ju jättebra så här. Och blev så fin alltså. Så jag tänker upprepa det. Och då gör jag det på tre stycken. Så nu trycker jag ihop den här lite. Bara pyttelite. Så går den ner här i... Nej, det gjorde den inte. Nu är jag rädd så jag inte bryter av dem här. Det är lite granna. Ser ni att jag vinklar in den lite? Invinklat. Ser ni? Där ser man. Och sätter fast här. Så. Kolla. Häftigt va? Den sitter så bra så. Och som ni ser så är ju det här en vanlig liten plastkruka bara då. Så att det är ju inte någon märkvärdig grej. Ska se om man zoomar ut här nu. Nej. Ja, kameran blivit slö. Den höll ju på att zooma in och zooma ut från början. Jag ska testa. Nej. Nu har kameraautomaten lagt av. Nu vill den inte. Zooma in och zooma ut. Ja, i alla fall var det den här klar. Så här ser ni nya skott. De här nya, det här är nya blad. Och det här är alltså från, jag har klippt och bara satt ner i jord, sticker ner i jord och de har stått så här och blivit så här fina då. Och sen får de ju, den här har fått lite sol, blivit solbränd, ser ni, där. Och det får man ju, nu zoomar den nu in eller ut, vad gjorde den? Det var kul. Alltså det är så mycket tekniska grejer som är uppfunnen. Och för oss då, vi hänger ju inte med. Vi vet ju inte om allt som finns. Så jag blir ju så fascinerad när jag bara upptäcker någon liten ny sak. Och ni som kan det här, ni tycker ju det här är... Jag har ju sett på andra videor hur duktiga ni är, ni som... Få in musik och ni skriver text och ni gör så bra. Men min årgång måste ju också kunna få hålla på med det här. Det var den solstressade där då. Oja, porslinsblomman. Den här har ju än ingen lian då som far upp. Och så ska jag sätta fast den här i den också. Och då tror jag krukan är så pass stor här så att det går bra. Jag kan nog bara trycka ner den så där som den är. Jag tror jag satte tre sticklingar i varje. Ja, tre. Man kan sätta, jag gjorde det så. För de var så fylliga. De hade så många blad. Men har de bara ett... Nej, men jag får nog trycka in lite grann. Nej, jag måste trycka in den lite. För det är en kant där som tar. Har sticklingen många blad, då sätter jag ju bara tre sticklingar. Det är en liten kant. Ja, nu så. Men kolla så bra.
Alltså jag är så nöjd med denna spaljé. Jag är ju förtjust i mosspålar och hemmagjorda mosspålar. Men det är ju för de här trädklättrarna, philodendrons. Det här är ju en oja då. En oja som är väldigt enkel att odla. Och som jag känner mig hemma med ända sedan jag var barn. Så fanns den här i mitt moderkök. Nu tänker jag avsluta. Och tack prenumeranter och tack för att ni tittar. Man är ju ute efter visningstimmar och visningstid. Jag sa fel förut, det är 4000 visningstimmar på ett år man ska ha. Och sen ska man ha 1000 prenumeranter. Men YouTube går in och lägger reklam på mina videos så fort det blir över 100 visningar. Och jag får ingenting. Därför så blir man så här sporrad att försöka få mer prenumeranter och så. Därför lägger jag ut de här shortisarna. Nu bröt jag av. Titta, nu bröt jag av en tillväxt här. Jag försöker nypa av ett blad och det var ju inte lyckat. Utan jag ska försöka hämta en sax och klippa bort det där. Eller det får stå där. Det spelar väl ingen roll. Det gör ju ingen skada. Vad mer ska jag säga? Så. Nu står de där tre stycken. Jag ska ta. Så. Vet inte om ni ser den där. Nu ser inte jag vad jag spelar in. Men jag hoppas att. Där står de. De står här. Och. Jag drar upp persiennerna. Så blir det så. Det är klart att blir det riktigt soligt. Och nu till hösten. Då när solen går lågt. Då måste man ju flytta bak de här växterna lite. För det blir för mycket. De får för mycket skarp sol. Nu har ju solen gått rakt upp här i sommar och under midsommar. Men sen då när. När hösten kommer och solen går lågt. Då måste man ju se till så att de här inte bränner sig. Det var det här. Hej då. På återseende om ni vill. Och ha nu en fortsatt trevlig. Ja, det är ju söndag idag. Helg. Tummar. Glöm inte. Och klicka på subscribe-knappen också. Ni som inte har gjort det. Ni som har gjort det, klicka inte där, för då klickar ni bort det. Då får jag minus prenumeranter. På återseende. Hej då.